Hej och välkommen tillbaka. Vi ska fortsätta på våran sida. Vi hade ju gjort eh, grunden och vi har gjort lite responsiva saker. Nu ska vi ta och eh, fylla på lite mer prylar på våran sida. Anledningen till att vi gör det här nu är att vi har gjort grunden till de med stora färgglada lådor. Vi har även gjort den responsiva delen så vi inte behöver grubbla över varför saker och ting blev konstigt när vi har gjort mycket så att säga. Eh, vi bygger sidan utifrån och in. Vi börjar med de stora delarna och sen så går vi längre och längre in på detaljerna. Nu har vi gjort de stora lådorna så nu tar vi och fyller lådorna så att säga med lite saker som gör att vi kan utifrån och in skapa våran webbsida. Okej, jag har bara skrivit ordet header här. Det låter ju lite tunt. I min header så vill jag ju ha någonting mer än bara ordet header så ta bort det där och det vill jag det jag vill ha är en logotyp. Jag gör mig en div-låda som jag kallar för logo. Skriver logo i den där. I min headerdel vill jag dessutom ha en navigation. Vi skriver ordet navigation uppe i hederdelen. Okej, min main-del ska innehålla mer än ordet main. Det kommer vi definitivt ihåg ifrån layoutskisserna. Jag vill ha en artikel. Och på det sättet så vill jag då bygga upp alla saker. Min artikel ska ha en headerdel. Efter headerdelen. Vi kan faktiskt göra så där så blir det snyggare också. Jag vill ha en header i min artikel. Jag vill ha en div-låda där jag har mitt datum inmarkerat. Därefter så vill jag att själva sakerna ska ligga i en sektion. Och efter det så vill jag ha en div-låda där det står vem som har skrivit inlägget. Så där. Så header-delen, article header, kan vi väl fylla den där med än så länge. Datumet fyller vi mot Date. Jag brukar ofta göra som så att jag gör en låda, ger lådan ett namn och därefter så fyller vi saker efteråt när vi ser att det hela funkar. Så där, written by. Så, nu har vi då fyllt vår Main med att istället innehålla en artikel. Artikel har header. En date-låda, en section för själva content och en div-låda där det handlar om vem som har skrivit det hela. Så där vi tar väl och sparar det där, hoppar till webbläsaren och reloadar. Här ser vi mycket riktigt att i min mitre, mittersta del så har jag då article header, date content och så vidare. Eftersom jag redan har gjort den responsiva delen så hoppar vi tabletversionen så ser det ut på det där sättet. Och hoppar vi till mobilversionen så ser det ut på det där sättet så allting rörande mitt inlägg ligger där. Vi ska snygga till utskriften naturligtvis på den här också. Så om vi börjar från början då. I header-delen så vill jag ha en meny där. Här har vi ju en logo och jag har en navigation. Jag vill layouta om det där på ett sånt sätt som gör att jag får logodelen här borta och navigationen där borta. Jag ska då layouta saker och ting på en rad så att säga. Så varför inte låta min header main displayas som en flexbox. Om vi högerklickar på sidan och tittar så ser jag att jag har en wrapper, Vecklar vi ut wrappern, så har jag en headerdel. Headerdelen innehåller en logodel och en navigation så absolut kan min header klass Main vara just en förälder och vara en layoutförälder så att säga till de här två komponenterna. En väldigt bra grej med Firefox är att när jag markerar i koden här nere, koden jag har skrivit, så kan jag i rutan där uppe, om vi kikar där, se vilken del jag pratar om hela tiden. Så allt eftersom jag drar muspekaren över olika komponenter så är det olika saker som färgläggs. Det är en stor hjälp. okej. Min header är numera en flexbox och hanterar layouten för de som är under. Vad finns det för grejer under då? Jo, vi hade någonting som hette logo. Och vi hade någonting som hette nav. De två blir barn till headermain och barn kan då vara layoutsaker. Observera att <tryk> Jag kan aldrig använda barnbarn -barn för att layouta saker och ting. Det måste vara barn som ligger direkt under en förälder. Om jag i det här fallet vill göra någonting med NAV så kan jag aldrig använda rappen som layoutförälder. Det kan inte gå till barnbarn, -barn, det kan bara gå till direkta barn så att säga. Bra grej att ha med sig. Okej, okay, okay. loggodelen. Ja, där vill jag ha en loggo. Låt oss säga att jag vill ha en eh, bakgrundsfärg på den här loggodelen. Background, color, vad ska vi dra till med? Aqua. Aqua blir bra. Eh, navigationen, nästan samma. Aquamarine finns det någonting som heter. Aquamarine, nästan samma färg på de här två. Trycker på spara-knappen och eh, reloadar. Jag ser att logo och nav landade bredvid varandra. Jag vill ju splitta upp det här så att logo ska vara tryckt längst till vänster och navigationen ska vara tryckt längst till höger. <laughs> att göra det här med floats och tabeller och så vidare är bökigt. Flexbox som är en layoutmodell gör det väldigt smidigt. Föräldern till de här objekten, alltså i mitt fall så är det ju header main som är min förälder till de här två barnen. Jag kan i föräldern berätta hur jag vill göra och det vi kan göra är att i föräldern berätta att till exempel Justify Content och där kan vi säga Space between. Då kommer den att lägga barnen så att den maximerar Space between barnen. Sparar och eh, nu kommer stor skillnad att hända. Jag trycker på Reload. Och jajamensan, där kom loggon tryckt längst bort ditåt och navigationen tryckt längst bort ditåt. Space between, mycket, mycket bra grej att använda sig av. Okej. Okay. Eh, när jag skriver saker i min CSS är det oftast en bra idé att ha lite ordning på saker och ting. Man kan skapa sig ordning på olika sätt naturligtvis. Jag brukar försöka ha ordningen att saker som hör ihop eh, står skrivna ihop. Eh, det är ett bra sätt att hålla ordning på saker och ting. Eh, man kan också köra uppifrån och ner tekniken. Saker som händer långt upp i HTML-koden, kommer långt upp i CSSen och så vidare. Jag vill nu stila min artikel för den ser väldigt ostilad ut. Så det vi gör är att vi tänker efter lite grann. Okej, okay, artikel. Ja, var ligger artikeln någonstans? Eh, någonstans här tycker jag artikel kan ligga. Så jag gör mig en ny stilregel för mina artikel. Och tänker i bakhuvudet eh, om du inte har eh, koll i huvudet på hur eh, det layoutades så kan det vara bra att pausa och kolla på layoutmodellen som vi gjorde förut. Okej, okay, jag vill att min artikel ska displayas i form av ett grid. Det tycker jag blir smidigast i det här fallet. Jag vill ha grid template columns och hur ska då mina columns se ut? Jag vill ha fem delar för den ena saken och en del för den andra saken. Hur ska mina rows se ut? Jag definierar upp hur mina grid template rows ser ut. 60 pixlar första raden. Sista raden också 60 pixlar och däremellan ska själva contenten vara och den ska fylla ut utrymmet som finns. Redan nu så kan jag säga att jag ska göra en grid template areas och min grid template areas kommer att bestå av Två stycken ord per rad och tre stycken rader. Så vi gör det. En, två, tre stycken rader. Okej, vad vill jag ha på den första raden? Jag vill namnge de här olika prylarna. Jag vill att min artikelheader ska heta någonting och så vidare och så vidare. Vi kan väl ta och skapa de där först. Jag skapar mig en artikel, header. Och eh, vad vill jag att headerdelen ska heta? Låt oss säga att vi döper den här till ett eh, grid area A H. Återigen, jag är noga med att det är lika antal bokstäver först och främst på de här. Eh, jag vill ha en background color. Vi gör så här förresten. Jag vill ha en. Eh, Grid Area som är någonting och jag vill ha en background color på de här. Så gör det där lite snabbare. Copy på de där. Så okej, okay. Article header. Vad vill jag ha mer? Jo, vi tittar väl på layouten och ser att vi har någonting som heter Date. Vi hade någonting som hette Section. Så jag definierar upp dem och skriver upp dem helt enkelt. Och vi hade slutligen någonting som hette Written och så där. Nu kan vi ta och fylla i de här med saker som vi kopierade alldeles alldeles nyss. Okej, okay, Article Header. Den ger vi då namnet till exempel A-he. Det blir lite krångligt men det blir lätt att komma ihåg i alla fall tycker jag. Ljusgrön. Light Green får den där vara. Date-delen, ja den är ju redan fyra bokstäver. Date, så varför inte kalla den för Date bara. Eh, limegrön får den där vara. Min Section, där står vi rätt till Section också. Mycket smidigt att man kan kolla, kan kolla på färgmarkeringen om man har skrivit rätt. Sect blir bra ord med fyra bokstäver. Och eh, vad ska vi dra den? Hot Pink, den här klassiker bland färger. Eh, written by-delen, Writt kan den heta, så får den också fyra bokstäver långt namn. Det finns någon färg som heter Plum, vi tar den där. Okej, spara. Nu har vi namngett de här så nu kan vi då fylla i vad de heter. Article header ska finnas längst upp och efter det skulle det stå vilken datum det var skrivet. Sedan så kommer själva inlägget, våran section. Ska ta upp båda ytorna och eh, även skall Write eller den som har skrivit det ta upp båda ytorna. Så nu har vi då gjort min artikel och vi har layoutat hur artikel ska se ut. Jag tycker att vi tar och ser hur det där ser ut i en äkta webbläsare. En reload senare och jag ser article header, date. Content och written by. Mycket mycket bra. Precis det där hade jag tänkt att uh, åstadkomma i den här delen. Så Det vi har gjort nu är att vi har byggt på lite grann. och. Och lagt och layoutat hur vi vill att en artikel ska kunna tänkas se ut också. Och artikeln har vi layoutat med hjälp av grids därför att det är både rader och kolumner så grids låter smidigt. Vi har layoutat uppe i header så att vi har logo och navigation i header -delen. och den delen layoutade vi också eller den delen layoutade vi med flexbox så vi har blandat flex och grids precis som man bör göra. Man tar den layoutmodellen som man tycker helt enkelt är smidigast när vi ska layouta saker och ting. Så jag tycker vi har kommit lite framåt och eh, återigen vi bygger sidorna utifrån och in. Vi börjar med de stora klumparna och drar upp de stora ramarna för saker och ting. Och sedan så går vi inåt och fyller <coughs> helt enkelt de lådorna vi har skapat oss med vad som ska finnas där i. I det här fallet så gjorde vi först en fyrkantig färgad låda som heter Main. Och sen lät vi det vara kvar och sen i nästa iteration så fyllde vi den här med en artikel Och sedan så fyllde vi artikel med prylar och ställde upp dem där. Så utifrån och in hela tiden. Gör absolut inte för mycket utan att spara och testa. För då tar det jättelång tid att bli färdig. Så små grejer och spara och testa hela tiden. Vi fortsätter dem en liten stund. Hej!